Matti Karlström finns med, Johansson går själv. Får fram bollen där mot Enström och vilken räddning! Två gånger om! Till och med av Enström på andra kanten finns Adriansson. Han får bollen och där fanns ju framför mål. Alexander Matti Karlström, det är ju en jätteräddning av hemmamålvakten. Skottet komma och så räddar Robin Johansson och gör en kanalsträddning där. Där får han passningen, mål i avslutet! Och där blir mål en gång. Och det var Kasmo och slutet på Adler som räddar. Halva första perioden spelad. Brinner ifrån Varberg och det kommer skottet från Eriksson som täcks. Och här då kommer ett läge direkt för Norrgren. Och det är så nära framför mål också, nära. Och Pettersson, det är ett bra skott där och en fin räddning också. Farlig boll som lyfts in, det är bara Jansson och Gustafsson. Gånger två då får man säga, Gustafsson först med skottet. Ingesson kommer ju lämpligt in här. Kan det komma ett läge direkt, Ingesson! Ja, vilket vackert kombinationsspel och vilken räddning! Och där räddningen från Bodin efter att Götz smugit sig in i slottet där. Kontringsläget Berlin. Vid det mål nu så gör han sitt 21:a den här säsongen. Viktigt läge i matchen. Kjetil Kronberg mot Simon Bergström. Ja, han är med båda Bergström och fortsätter att spela